Hallå allihopa, då var det dags för en kaffesesh Monster Hunter Edition. Ska bara ta en slurk kaffe här. Så ska vi gå in och måste ju då bygga upp mina skills för att kunna ta den här jävla Basil Goose. Så jag går till lådan här, hämtar lite items och sen så går vi till. Jag kan crafta lite items också. Crafta lite. Mega potions. Ja, massa så. Så ja. Har vi lite mega potions där så vi kan ta oss. Men vi värmer upp istället för att sticka rakt på Basil Goose. Så går vi till. Kör vi en arena mot Pukey Pukey här. Bra uppvärmning för den här jävla Basil Goose. Som sätter skräck i mig så fort jag ser energin. Ah! Eller hur låter han? Nej, jag kan inte låta som sånt. Sånt måste, men. Kalla kårar hör jag så fort jag hör lätet. Okej, först och främst behöver vi käka. Sticker vi och sätter oss på stubben här. Det är en sten med en stubbe. Det är ett jättefint fik detta i Monster Hunter. Fem stjärnor. På hjälp. Men man blir mätt. Man blir mätt. Nu var jag lite sarkastisk där, men jag menar, man blir mätt. Det blir man. Och så kollar vi här på Hunter Notes. Monster Field Guys, Pucky Pucky. Gillar lite eld, paralysis och den gillar dragon. Då får vi se om inte vi kan gå till lådan och. Nej, det är ju fel jävla låda. Skitsamma, jag kör mitt. Min yxa här. Just nu är det en dragonyxa och Pucky Pucky var inte så jätte. Han sket lite i dragon. Så det var kanske inte det bästa att köra med. Men vi kör på. Jag ska ha kul här. Dricka kaffe. Kan ju passa på att dricka lite medan jag sitter då. Men att man sitter på ryggen och. Sådär ja. Hoppar vi lite till svansen. Börjar jobba här. Oj, jag får hålla i mig. Håll i mig. Oj, jag slammar nästan av det där. Jag flyttar så att han försöker. Okej, nu du Pucky Pucky. Nu du. Det är svårt att se den när man kommer in till väggen, men. Chargear igen. Ja, varför inte? Uja! Chargear igen, varför inte? Rakt på huvudet här. Nej, ingen kommer vägen. Sticker vi mellan tunnel! Tunnel! Kör jag vid igen. Nothing but air! Jag missade totalt. Vad ska du hän, Pucky Pucky? Vi slåss ju! Vad ska du hän? Kör jag vid igen. Ja, träffar vi. Ja, trevligt, trevligt. Oh, rakt i skallen! Kör, vi jobbar lite svansen.
Där åkte svansen! Kör vi en knock på... Nej. Han lyckades dodga där. Bara allmän stryk. Slå på benen lite. Försöker... träffa hakspetsen. Okej, jag får sätta honom på target så att jag... Jag kör ganska fritt med kameran så här. Jag brukar inte targeta, men det är gött att ha lite target eller vad, så man kan swish till target ibland. Okej. Oh, det var det, lille pucky pucky. Det var inte så roligt, va? Jag känner att jag börjar bli ready för Basil Goose. Poppis är jag också! Det ser man! Ja. Så det här var en snabb arena hunt i Monster Hunter World mot Pucky Pucky. Jag börjar jobba mig upp till... Ja, egentligen så har jag bra nog utrustning för att klara för att ge mig på... Basic Goose, men fan tog den svansvängen här var det. Jag måste hitta mitt mod också. Jag måste hitta modet liksom att kunna göra detta. Men ni får det så gött såklart. Hejdå.